Hej! I den här videon så hade jag tänkt att testa lite mer påskpyssel. Och denna gången så är det två saker jag ska testa. Och först så är det här. Och det är så här, vad säger man, mallar som man ska måla äggen med. Så jag kommer måla på ägg och så är det massa färger och en pensel. Och det vi lärt oss är att penslarna brukar vara jättedåliga. Som följer med, men vi får se. Denna heter Esther Hobby Set, alltså påskpysselset kan man väl säga. Så ser den ut. Och sedan så har vi även den här. Som, och där står det 12 stycken äggvästar och stickers. Så det här är så här västar man ska dra på äggen. Och lite stickers som man kan sätta på äggen. Alltså klistermärken heter det på svenska. Så de här hade jag tänkt att vi ska testa idag. Och jag hade tänkt att vi ska gå ner och göra det här. Så vi förflyttar oss ner till nedervåningen till matbordet, tror jag blir ganska bra att sitta vid. Så här har jag de här grejerna då. Och sedan så har jag äggen här i den här. Så. Jag har då kokat 4 stycken ägg. Jag tror de flesta vet hur man gör. Eller de flestas föräldrar kanske i alla fall. Eller någon där hemma. Men man lägger i äggen i vatten. Lägger i lite salt. Och sedan så kokar man dem i 8 minuter. Det är i alla fall så jag gjorde när jag kokade äggen. Det finns säkert andra sätt att göra det på också. För det finns alltid olika sätt. Jag vet att ni inte ser hela mitt huvud. Men jag tänkte att det är viktigare att ni ser äggen och det som jag ska pyssla. Och det kan vara bra att ha en tidning eller någonting som underlägg, så jag tog en gammal tidning. Och jag har insett att de här fransarna är nog inte så praktiska när man ska måla, men jag tror att det fungerar för mig ändå. Vi börjar med att öppna den här. Då är det några mallar, så. Och sedan är det rosa, gul, blå och grön. Och sedan så är det en liten pensel. Den här penseln känns lite bättre i alla fall, men den känns inte bra, men vi kommer använda den penseln. Så då tar jag väl ett ägg. Alltså jag älskar att det står så här med rosa text. När det står så här texter på äggen. På den här blå så tror jag det är en kanin. På den gula så är det så här ett ägg. På den rosa så är det en tupp. Och jag tycker vi tar kaninen. Den var söt. Så jag kommer inte testa alla de här olika, men jag kommer testa några. Men de här är ju typ för stora för äggen. Hallå, finns det olika storlekar när man köper ägg? Gör det det? För det här är, det här är väl vanliga ägg? Det här tror jag är de vanliga. Ja, det var ju dåligt i alla fall att de var för stora. Men det är väl inte så mycket att göra åt. Det rullar iväg. Vi gör så här. Vi gör så här. Så, den kan vara bra att ha. Kaninen ska vara rosa, of course. Så, alltså det kändes som att det bara var mer krångligt egentligen. Och det blev verkligen inte bra. Så här ser den ut. Men ja. Vi kan testa en till sån här. Och då tänker jag att vi testar den här. För jag tror att den här kommer bli mest fail typen. Så vi testar det här ägget. Då är det bra om man tvättar eller torkar av penseln emellanåt. Eller har en annan. Penseln var inte superbra heller, men den funkar. Så, nu har jag målat ägget också. Och jag vet inte hur ni brukar göra i er familj eller så. När ni målar ägg, om ni ens målar ägg. Men vi brukar måla med vattenfärg för då torkar det väldigt fort. Och det här är ju, jag vet inte exakt vad det är för färg. Men det är ju definitivt inte vattenfärg, det vet jag ju. Och det tar ju ungefär en halvtimme kanske innan sån här färg torkar skulle jag tro. Halvtimme, timme kanske beroende på hur tjockt lager man har. Och det var mycket lättare, ju mer färg på penseln man hade ju lättare var det att få till det. Det blev ju inte superbra men det blev ändå gulligt. Alltså den här var ju den som blev bäst. Kaninen blev ju inte så jättebra. Men så blev det. Nu tänker jag att vi ska... Nu lägger jag ner det ägget här så det får torka lite. Så. Det var ganska bra att ha kvar denna som man kan lägga ner dem i. Så nu så tycker jag att vi ska testa de här äggvästarna och det. Så vi öppnar den här. Och det här
räcker ju till ganska mycket ägg. Och jag tycker det är kul att det har kommit så nya grejer. Inte bara måla äggen, utan man kan sätta på klistermärken och så. Det tror jag inte så många gör, och jag har aldrig tänkt på det förut. Vilket är väldigt roligt. Oj, det fanns många. Jag vet inte riktigt vilken jag ska ta. Den här var ju gullig. Nej, nej, den här. Den här ska... Nej, den var ju i mitten. Bajs, det går inte. Vi köper den här, den var gullig. Ska vi se. Det var bara att riva av. Och så ser den ut så där. Här har vi äggvästen, och här på baksidan står det hur man gör. 1. Koka äggen, det har jag gjort. 2. Kyl dem hastigt under rinnande kallt vatten, det har jag också gjort faktiskt. Trä äggvästen över ägget, då gör vi det. Och sedan står det, lägg ägget i en sked och doppa det i kokande vatten. Då ska jag gå och koka upp vatten, så kommer jag tillbaka. Så nu har jag kokande vatten här, och det är jättevarmt, så ni måste vara försiktiga när ni håller på med detta. Så skulle vi lägga ägget här på skeden och doppa det i cirka 3 sekunder. 1, 2, 3. Hallå, det blev ju asbra. Var försiktiga. Det blev ju typ asbra. What? Det här trodde jag inte. Alltså, de här ska jag definitivt använda på påsk. Det här blev jättebra. Och så fint. Alltså, jag tror att man ska doppa typ 5 sekunder. Jag tror att det blir bättre, och att man måste se till att doppa hela. Ja, nu blev det till och med ännu bättre. Ajajaj, den är lite varm. Men alltså, det blev ju asbra. De här var ju superbra. Vi borde köpt fler alltså. Eller jag borde köpt fler. Det var jag som köpte dem. Så här ser de ut. Eller den. Alltså, det blev asbra. Jag hade verkligen inte trott att det skulle bli så bra. Och det blev så fint. Det var verkligen en bra idé om man inte orkar sitta och måla och kladda. Nu tycker jag att vi ska sätta på lite klistermärken. Vi tar bort den här. Vi får ta bort vattnet här, så ska jag sätta på klistermärken på det sista ägget. Så, nu har vi det sista ägget här, och det tycker jag vi sätter klistermärken på. Och här har vi klistermärkena. Så ser de ut. Och jag tycker vi sätter på lite blommor. Nu känner jag att det räcker, för man behöver inte ha så mycket klistermärken, tycker jag. Så här ser det ut. Jag hoppas det fokuserar nu. Det var ju också jättekul att sätta lite klistermärken på. Alltså, det jag rekommenderar mest är helt klart de här äggvästarna och klistermärkena, det här. För det här är jättebra, alltså... Det är helt perfekt för barn, dock så kanske inte små, små barn ska göra detta helt själv, det med kokande vatten, utan då kanske man behöver hjälp av en vuxen. Men för att just slippa det här kladdet, så tycker jag att det är väldigt, väldigt bra. Och det, klistermärken är ju jättekul, alltså är det någon som brukar sätta klistermärken på sådana ägg? Det är säkert någon som brukar det, men jag har aldrig kommit på tanken att sätta på klistermärken på mina ägg. Jättegulligt. Men... de här där man målar, ni vet de här. Alltså, de var bra. Men de var inte jättebra. Men de fungerade liksom. Och den får ungefär en 7, tror jag. Och sedan de här äggvästarna och klistermärkena. De får faktiskt en 10. För det här var riktigt bra saker. Och alla de här sakerna som jag eller så här gjort i videor. Alla de här pysselsakerna som jag använt kommer från GKs, så jag vet inte vart man kan köpa dem förutom GKs. Men man kan köpa dem på GKs i alla fall. Och varje sån här grej, alltså de här äggvästarna, det tror jag kostar 5-9 kronor. Jag kommer inte ihåg om det var 5 kronor eller 9. Men de andra kostade ungefär 15 kronor, typ de här sätten. Det kostade ungefär 15 kronor, allt annat. Men det här var min sista påskpysselvideo. Dock så kommer en annan video imorgon, det är en påskvideo också. Men jag hoppas att ni kommer gilla den videon, för det är en väldigt speciell video. Som jag hoppas alla kommer vara med och
vara delaktiga i. Eller hur säger man för att ni inte ska förstå riktigt vad det är? Jag hoppas att ni är väldigt taggade på den i alla fall. Men ni får jättegärna kommentera vad ni ska hitta på i påsk. Ska ni bara vara hemma och göra ingenting eller ska ni hitta på något roligt? Själv så har vi inte bestämt vad vi ska göra i påsk. Vi brukar bara vara hemma och alltså helt själva så. Så att jag tror inte vi ska göra så mycket. Men jag tänkte vlogga på påsk i alla fall. Men ni får ha det så bra så ses vi imorgon igen. Hejdå!